Words I like to break 'em, words I like to shake 'em, shake 'em from my troubles of mind. And why ever knows it's a joke, I suppose, my baby. Det är en otrolig ära och mäktig känsla att få sjunga med Radiosymfonikerna. Jag är så imponerad av att allting låter så bra första gången man spelar. Det är häftigt att så många människor kan spela tillsammans och samspelt. Men de är ju proffs. På den här konserten så får man höra låtar som jag har skrivit för The Ark, omtolkare för symfoniorkester. Man får även höra annan musik jag har skrivit. Jag har nämligen skrivit en del musik för symfoniorkester. När jag var i 17-18 års åldern så skrev jag en symfonisk mässa, och ur den kommer vi få höra en sats. Sen för några år sedan skrev jag även ett annat symfoniskt verk för orkester och kör med anledning av Linnéjubileet som var 2007. Det verket heter Linnaeus Rex, och den kommer vi få höra slutkören. Det här är en dröm som går i uppfyllelse för mig, att få göra de här låtarna med en fullskalig orkester, och sen inte vilken orkester som helst utan Radiosymfonikerna, som är en så fantastisk orkester. Det är nästan för bra för att vara sant.